Tråkigt för Conny nu. Team Bonnek inte rädda för att skruva så tur är. Jag var väldigt nöjd efter det här, så att resten av året är bara kul. Det ska vara bonus, men jag vill ändå slipa det 8.95 idag. Med den här festen som jag har, så kommer jag kunna göra det. Oh, yeah.
man bygger sådana här bilar, det är lite nobbiga då, när man bygger resebilar på. Det är inte möjligt. Nej! Mattias har byggt båda bilarna. Morsan och han kör och så blir det så här. Det här är inte alls kul.